Hej Åsa, jag måste säga grattis på födelsedagen. Det är inte lika jämnt och fint när du fyller 30 och fick vaktbolaget på dig. Ja, men snälla Claes, är det någon vi har något att ta upp en sån här dag? Man fyller år och allting. Jag vill bara säga grattis så mycket och hoppas du får en fin dag. Ja, det är ju viktigt. Hallå! Om det blir en bit tårta över kan du fick över en bit till mig. Grattis! Grattis!